Tjena allihopa, välkomna tillbaka. Står här framför våran dröm att göra-lista för 2023. Och inser snabbt att det här är väldigt mycket som vi vill få gjort. Och inser också att vi nog inte kommer att lyckas att klara med att hinna med allt det här. Men här ska ni få se en liten överblick av vad vi har som mål och förhoppning. Om allting bara klickar, allting går vägen, så är det här vi vill få gjort. Men just det här avsnittet så ska vi nämligen inte göra det, utan det här avsnittet så ska vi göra det här. Nämligen en platsbyggd garderob. Sista pricken över i Emils rum. Så häng med på det idag. Ja, som ni ser så saknas det en garderob här. Jag kan ju inte bara ha en trådback inne på Emils rum. Så här ska det alltså då idag byggas en platsbyggd garderob med pärlspåntsstil. Den kommer ha två dörrar, en större dörr här nere och sen en liten lucka där uppe med ett eget hyllplan där. Så att vi ska försöka få en vägg där, sen en liten vinkel här och sen en vägg till där som dörren kommer att sitta på. Där, då har vi hämtat ut en regel här som vi tänkte bygga stommen av. Det är 2 tum 2 och det borde räcka som att det bara ska vara en klädgarderob med pärlspånt på. Så har vi en liten skiss här med fint Pokémon-papper på hur det ska se ut, basen. Och då har vi 76 cm och vi har 28,5 och 85,5 in mot väggen där dörren ska vara. Och de här måtten, de har vi ju helt enkelt bara för att då passar det. Då blir det 8 pärlspånt där, det blir 3 där och så 9 där. Så nu ska vi kapa till här och för att få till de här hörnen här så blir det ju 90 grader där borta och så är det 27,5, 27,5 och så 90 och då borde vi kunna få den där formen. Så vi börjar med att såga till det. Just det. Givetvis när jag sa 27,5 förut så menar jag ju 22,5. 22,5 grad för att 22,5 plus 22,5 blir 45. 45 plus 45 blir 90 och då borde vi kunna få det där hörnet som vi vill ha. Så 22,5 ska det vara. Då går vi in och testar och ser hur det ser ut. Om jag såg rätt. Vad som såg till? Och bara för säkerhets skull så har jag kapat till några små snuttar av pärlspånten vi ska använda. Så att se att de här bitarna blir bra så att vi ska slippa att skarva de här sen. Så här på den här ytan till exempel har jag tänkt att det ska vara 3 stycken. Den är redan knäckt. Kommer den komma in där i. Så då blir det 3 pärlspånt där på hörnet och sen knäcker vi insidan där. Knäcker man den och tar bort lite på den där spetsen där och då kommer de kunna ligga ihop och då blir det ett fint hörn där. Så, och sen så kommer det komma en bit och sen kommer det vara en dörr och så en bit där alla längst bort också. Och så samma sak här. Så att det kan vara ett smart litet tips att såga till pärlspåntbitarna bara för att se att du har mätt rätt och tänkt rätt. Så att du kan undvika att liksom dela en bräda på mitten sen. Även om det kan behövas ibland så är det skönt kanske att nu när man inte har något mått som man måste gå efter, att kunna anpassa det efter brädornas egna mått. Så att det bara är att sätta upp sen. Sådär, så har vi helt enkelt ett mått där nere och där uppe.
Så då börjar vi med att såga en sån för att se om golvet kanske är så att det lutar lite så att det blir lite ojämnt när vi börjar med att såga en, kolla på att den kan passa på alla platser, sen sågar vi alla. Sådär, då var alla de uppe. Då saknas det egentligen bara 2 som ska vara på var sida av dörröppningen. Och sen ska vi också efter det sätta upp små kortreglar här emellan till exempel och här emellan. Så att vi har någonting som vi kan fästa pälsmonten i. Så då fortsätter vi med det nu helt enkelt. Ja, det börjar faktiskt bli färdiga med hela regelkonstruktionen här innan vi ska sätta på pälsponten. Jag tänkte bara avsluta med ett litet tips innan ni får se hur det ser ut då. När man ska skruva fast såna här reglar så här så blir det väldigt lätt hänt när skruven kommer att den vill åka upp eller ner eller in eller ut lite beroende på vilket håll man kör skruven ifrån. Och då finns det ett litet tips som jag tänkte visa. Det är att när du först fäster skruven, fäster ni den rakt in. När ni fäster den rakt in, då kan ni vinkla den i den vinkeln ni vill ha. Skruvar in. Men lämnar en liten bit innan den börjar dra ordentligt och så fäster man på andra sidan. För att sen komma tillbaka och dra åt den här, då kommer inte regeln att flytta sig lika mycket. Sådär, då har vi kommit en bit idag. Vi satt upp alla regler, hela stommen är färdig. Imorgon ska vi bygga dörren och sätta på pärlspont och förhoppningsvis kanske också hinna måla på en vända med linoljefärg. Så här blev det. Man kommer in här så tänker man inte så mycket på den. Och så in här, smiter förbi och där. Nu har vi börjat sätta dit pärlsponten. De första bitarna är på plats. Och det ser ut så här. Här nere har vi börjat sätta lite grann under där dörren ska vara. Och sen en bräda längst in till kanten. Och som ni ser här så är ju den här lilla sponten kvar. Men här är den borta. För att här vill vi ju ha dörren. Och då ska vi ha gångjärn och sånt här. Och då kan inte den där sponten vara där för då blir den i vägen. För att göra det här hörnet här så har vi tagit bort sponten här på den här biten och på baksidan av den här så har vi också tagit bort sponten så att det kan lägga sig över. Då kommer det bli sådär. Okej, som ni ser här nu, om ni tittar riktigt noga så har jag fått ta loss de här 3 bitarna igen och göra om för att det blev inte riktigt bra när det gick över hörnet här. Så då kom jag på en sak och som sagt vi har aldrig hävdat att vi är proffs på det här. Vi är glada amatörer och lär oss och kanske kan du lära dig något av den här videon. Jag har en sån här bit här som jag har tagit bort den där bak på för att kunna lägga här och se att det blir bra.
Och nu ser det bra ut. Förut så hade jag råkat sätta ihop de här 3 brädorna för mycket. Så att det inte blev bra här i skarven. Så ett tips som jag kom på nu själv, och det kanske, jag vet inte om man gör så, men jag har fäst den här brädan och den brädan så att det blir perfekt där och perfekt där. Och den här har jag bara lagt in i mitten här. Så den här är fortfarande lös. Så den kan jag fortfarande finjustera så att glipan här och här är ungefär lika stor nu i efterhand. När jag är nöjd med placeringen av de här 2. Så där visade sig i alla fall vara det som gjorde susen för oss. Så kanske kan det vara någonting för dig också. Så det tog lite längre tid än vi hoppats, så nu kommer vi nog snart kunna sätta på hela den här sista sidan, och den går ju snabbast för det är bara hela brädor. Sådär. Då är den är på plats. Förutom dörren och luckan där uppe. Så vi ska göra nu också. Men för att få dit alla de här så var det lite knixigt. Först och främst så var vi tvungna att ta bort sponten här inne mot väggen. Precis som förra gången. I dörröppningar och så. Och sen satte jag ihop de här 2 brädorna och alla de här andra. Sen kunde jag vika ut dem. Och så liksom passa in dem och sen tryckte ihop det. Då fick vi det sitta så här bra som det är nu. Så ska vi in på det som jag fruktar mest med den här garderoben, nämligen att göra dörren. Och den stora dörren är 165,5, eller hålet är det. Så jag tänkte jag ska testa då att göra 165 dörren, och så blir det några millimeter glipa där uppe, några millimeter glipa där nere. Nu ska jag fimpa då 6 stycken här på 166 tänkte jag först. För att man vill gärna få den här kanten fin också. Så att då kan jag kapa 1 centimeter där nere sen. Så börja med att mäta upp 166 och sen kapa 1 centimeter där nere. Okej, då tänkte jag att då blir nästa steg att sätta en bräda där, sen ett säta upp och sen bräda där. Så fäster vi den här dörren i den brädan. 53 cm bred. Då ska vi sätta på de här gångjärnen, och då ska ju de sitta på den sidan där sätat börjar ifrån. Så att här nere blir gångjärnsidan och där uppe. Sen ska vi gå in och kolla ifall den här dörren faktiskt passar i hålet. Okej, jag ska alldeles strax visa hur den här garderoben blev. Men först, att göra en platsbyggd garderob funkade svinbra. Fram tills att man kom till dörrarna och skulle sätta pärlsponten. Det gick jättebra att sätta pärlsponten på väggarna där vi hade gott om reglar. Men när vi skulle bygga dörren och få dörren att inte bli skev var det väldigt svårt. Vi har ju ett säta på baksidan och vi försökte göra lite andra, jag ska snart visa. Och det är ju för att pärlsponten ser ut så här när man öppnar den i förpackningen. Jag vet inte om det syns, men den svänger rejält där nere. Vilket verkligen liksom försvårar processen. Så innan ni gör en bältsponsdörr eller en garderob så tänk helt enkelt på det. Nu tänkte jag ska ni få se hur den faktiskt blev. Så här. Allihopa, då har vi målat den här garderoben här i Emils rum en gång med linoljefärg. Och första gången ska man ju blanda dem med 20% terpentin. Sen ska vi måla en gång till här nu.
Och då har vi 10% terpentin i och sen är det en tredje och sista gång. Och då är det bara 100% linoljefärg. Det blåser lite här för att jag vill ha god ventilation när jag målar. Men innan det, vi ska måla nästa gång, så håller jag på just nu att lägga i linolje-shit i de här små skruvhålen. Och då kommer det säkert sjunka in lite nu efter första gången, så jag behöver lägga i lite kanske till efter andra. Det som är fint med linolje-shit och om man använder linoljefärg är att man kan shitta i och sen kan man måla över med en gång. Och det ser ut så här. Linolje-shit som vi använder. Och det är som en deg ungefär. Så att man tar det och så rullar man en liten klump i handen och sen så kan man dutta in det i de hål som behövs. Och sen direkt efter det på med nästa lagerfärg. Svinsmidigt! Tjena allihopa, nu har vi målat Emils garderob där inne med linoljefärgen sista gången, hoppas vi. Jag gjorde en liten tabbe där, jag glömde att ta kvistlack. Så vi får se ifall kvistarna kommer att komma fram och synas igenom. Och då får man väl gå och dutta på dem. Så om ni gör en sån garderob, måla på ordentligt med kvistlack först innan ni kör så att det inte blöder igenom. Under tiden vi väntar på det, för det är nämligen så att jag har beställt fönstervred också som vi ska ha som öppnade på den där garderoben, men när man beställde från sekelskiftet så fick man inte med liksom haken som haspen kom ner bakom. Så i väntan på den där lilla haken som gör att vi kan skruva fast fönsterreden och göra garderoben färdig, tänkte jag bara ska visa lite hur det går ut på trädgården. Ni har ju sett att vi satt äppelträd där uppe och som ni ser nu så har vi liksom röjt ner en hel del mer, framförallt där borta. Vi är inte riktigt färdiga än med vad vi tänkte göra i år. Och sen så har vi haft Roger här som har hjälpt oss med trädgården. Förut så var det ju massa gropar här och nu är den nästintill helt jämn. Så nu har vi fått ett lass jord där, 10 kubik som vi ska slänga ut för att jämna ut där borta där Fred är. Så får vi i alla fall en liten planyta på våran trädgård, en liten fin kubbyta. Och sen så har det faktiskt hänt lite grejer här borta också inne i lekstugan. Vi har nämligen satt upp innetaket. Vi tog ner taket inifrån ett av rummen vi inte ska ha. Så vi återanvänder grejer hela tiden. Och så har vi också byggt ett litet loft. Så här kan faktiskt Liv ligga om hon vill. Om hon kanske vill sova lite här ute en natt. Så har vi liksom en liten stege ner här. Och här har vi taket ifrån hallen inne faktiskt, som vi återanvänder här. Och så har vi taklister och golvlister från de andra rummen som vi har tagit ner. Och här kommer Fred. Hej Fred! Se om jag kommer ut här. Så lekstugan och det bygget går också framåt, så det är många olika områden samtidigt, vilket är både jobbigt och kul. Nu ska Elinor göra färdigt lekstugan helt och hållet, tapetsera där inne lite grann innan vi ska bara möblera den, och sen kommer det också bli spröjs på de här 2 rutorna precis som här. Sen är den faktiskt klar. Förutom att vi ska ha en liten trappa här också. Men det kommer väl när det kommer. Ja, nu går vi in och kollar hur garderoben blev när vi sätter upp de där hasparna. Okej hörni, nu har vi äntligen fått dem här till garderoben. Så nu har vi faktiskt skruvat upp allting och gjort allting färdigt. Och äntligen är den här garderoben helt klar. Och jag måste ändå säga, den är inte perfekt. Men jag är väldigt nöjd för det var första gången att man bygger något sånt här. Så här blev det. Ja, så som ni ser så är den kanske inte helt perfekt, men vi är ändå
väldigt nöjda. Det är första gången vi bygger något sånt här. Det var svårt att använda pärlspont. Vi visste inte att den ska liksom skeva sig. Och sådär. Så att lite tips från vårat bygge, det är att när ni ska göra något liknande, låt pärlsponten ligga inne i förpackningen i alla fall någon månad innan ni ska bygga, så att den får samma fuktkvot typ eller något sånt där som det är inne. Då kommer brädorna förhoppningsvis hålla sig lite rakare och ni inte får samma problem riktigt med de skeva dörrarna som vi har. Även om det inte syns så mycket nu som vi först trodde att det skulle göra. Och sen kom ihåg också att måla med kvistlack innan ni målar. Då kanske ni slipper göra den fjärde strykningen som vi fick göra. Och så förhoppningsvis kommer det inte blöda igenom här, men det är ni säkra på att det inte kommer göra hos er. Och det tredje är ju om ni beställer grejer från sekelskifte. De här kommer för sig och de här kommer för sig. Det är alltså inte ett paket man köper tillsammans, så att det är lika bra att köpa båda direkt så ni inte behöver vänta som vi. Ja. Så det var allt för den här gången. Nästa gång ni kommer tillbaka hit, då jobbar vi inne i Loves rum.